Vad fan? Vi bara säger att det här är livet. Så jag sticker till Sälen, platsen som uppfyller min ideologi. Massa bärsbrudar och schysst afterski. Dumpa prylarna och dra till backen. Skidorna är på att gå med fiska attacken. Nu är det dags för största bedriften. Jag har lite knas med att fånga liften. Jag brukar få ta hjälp av en grinig liftfärd. Men jag är stolt så det blir vandringsfärd. Utmattad och helt paj i kroppen. Sätter mig på knä, skriker äntligen toppen. Känner mig säker, känner mig stark. Precis som Stenmark är jag backens monark. Skitbil och på, dags att sticka. Böj mig fram, jag hör brallorna spricka. Provar igen, tusen år i nacken. Stort och hela vägen, inte en sväng. Ligger 120 i kuperat terräng. Plötsligt smack, in i en gran. Aj, jag krossar mitt käraste organ. På sjuka säger doktorn, penisfraktur. Det blir gips och en ordentlig kur. På kvällen så det skri med fet surmin. Kan bara dricka läsk för jag går på penicillin. Borde tänkt mig för innan jag testar pisten. Så jag sluppit blivit retad av liftmaskinisten. En bakslag för tjejernas favorit. Jag kommer nästa år som skidor lite ens elit. Markoolio har funderat, han har tänkt efter. Det gör ont att spela alla på skidsemester. Vi bara säger att det här är livet.